tråkigt. Jag tycker att det mesta i livet är ganska tråkigt, men jag försöker göra det bästa av situationen för att göra det roligt. Det vill säga, ingenting faktiskt. Jag förstår inte riktigt världen, men jag tycker om min fantasi. Och jag har hört att man kan bli lycklig av att meditera. Så jag är på en strand. Det är inte att världen är liksom tråkig, den är bara begränsad och ensam. Jag är fri att vara den jag vill vara, och jag är den jag vill vara. Fast ensam då, rent fysiskt, materiellt på planeten. Fantasin kan jag till och med fastna med håret i trädet. Det var inte meningen från början, men det blir liksom inte alltid som man har tänkt sig. Jag sitter på en strand. Jag tycker att världen är orimlig ibland, alltså jag förstår inte vad som är så jävla viktigt. Köpa, sälja, aktier, tjena, hallå, hej. Till din tjänst, motherfucker. Du lever inte i verkligheten. Du lever i verkligheten så som du vill att den ska vara. Sa inte min psykolog till mig en dag.